Aha, men ska be om ursäkt. Vänta, det är okej att uppmuntra heterosexuell kärlek men inte homosexuell? Är det det du menar? Ja, nej, jag tänker bara att du ska be om ursäkt. Ska jag be om ursäkt? Ja, för jag tycker att... För att du säger att det är mer naturligt att vara heterosexuell än homosexuell. Det är så farligt.